Närmast här i P3 sänder lokalradion. I P1, där blir det ekonyheter när klockan är 6. Sen är det dags att tänja ut på armar och ben efter nattens vila, morgonpasset alltså 6:10. Väder och lite annat får vi veta i P1 6:20. Det blir dessutom en utförlig sjörapport. I P2, där börjar musikradion sina sändningar om några ögonblick. Oppa Marylis idag med Sten Andersson. Avbrott för nyheter klockan 7, sen pågår det fram till 7:30. Här i P3, lokalradio. God morgon Västmanland, så vart det maj och en första måndag med snålkall vind, men där SMHI förhoppningsfullt lovar plus 12 grader mitt på dagen för de som hittar en solig plats i lä. I vårt program den här måndagen, vissa inslag som vanligt, tankar en måndagsmorgon idag presenterat av en lärare vars elever i årskurs 6 i Barkarö skola i Västerås skrivit dikter till henne om framtiden. Tankarna kommer som vanligt 20:07. Kvart över 7 en sportsammanfattning och 7:50 ett besök i reprisernas paradis, Hänt och sent. Dessutom körsångare, ett viktigt meddelande till er klockan 7:10. Missa inte det. Missa inte heller våra nyhetssändningar som kommer med jämna mellanrum. Nu först från TT. God morgon, här är TT.